Per Bolund utsågs idag till ny miljö- och klimatminister i Stefan Löfvens regering. Vad betyder hans bakgrund som finansmarknadsminister för det fortsatta klimatarbetet? Ja, han hade redan liksom miljömeriterna på CV. Det som är bra med det här är att han nu också inser finansmarknadens roll i det här. Och vår roll är ju att styra om kapital från bruna verksamheter in i gröna verksamheter. Och vad skulle du vilja säga, vad är Pers första prioritering? Vad ska han göra första dagen på jobbet? Jag hoppas att han tar bort alla de här små grejerna som gör att det är svårt för banken att agera. Ett typexempel är ju när det gäller energiklassificeringar, där vi helt enkelt inte kan hämta individuellt data. Och det gör att det blir svårt för oss att hjälpa till och stödja kunderna när de vill till exempel investera i solpaneler eller vad det nu månde vara. Så ta bort alla såna här små hinder.